Berget med blommor och ljus växte snabbt utanför presidentpalatset. Många polacker kom dit efter nyheten om presidentens död. Tillsammans med sin tvillingbror Jaroslav blev Lech Kaczyński känd för polska folket som barnskådespelare 1962. Efter kommunismens fall hösten 1989 var Lech Kaczyński rådgivare åt solidaritetsledaren Lech Wałęsa inför det första fria presidentvalet 1990. Populär bland allmänheten blev han för sina löften om en moralisk revolution mot korruptionen. Han var justitieminister 2000-2001. De båda tvillingbröderna bildade 2001 det konservativa partiet Lag och rättvisa. Som borgmästare i huvudstaden Warszawa 2002-2005 väckte han bland annat uppmärksamhet för att han 2 år i rad förbjöd en planerad gayparad. President Kaczyński och hans följe var på väg till Katyn i västra Ryssland för att delta i minnesceremonier över de 22 000 polska officerare som mördades av ryska trupper där för 70 år sedan. Och i Katyn hölls också minnesceremonier och böner för de omkomna. Vad man vet hittills så omkom 96 personer i olyckan. Det polska planet skulle landa på flygplatsen i Smolensk i västra Ryssland när det körde in i några trädtoppar, kraschade och bröts i bitar. Det rådde mycket tät dimma vid olyckstillfället. Förutom presidenten och hans hustru fanns landets arméchef, centralbankschefen och vice utrikesministern med på planet. Alla ombord omkom.